Tar vi stubben i ett kasino i sikte. Ja, no. Vad fan siktar du på? Ja. Eller du måste byta sikte, du ser ju inte. Jag är fan på bra ställe. Du är fan mitt i zonen typ. Ja. Jag ser just ovanför G7 där på minimapen att det är lite grann där. Ja, det är ju det. Kom, vi kika fram lite. Det ser inte bara att jag har ett av de sämsta husen skjuta från. Jo. No. Man får väl köra försvarstekniken. Det är ju där huset som jag kollar på nu. Ja, ni ser ju inte det. Där var den, och ni lockade, han la sig ner när ni kom med bilarna. Jag hade såhär clean shot nästan, och man, ja. Och sen direkt han bara, hit the ground. Ja, man måste visa vem som bestämmer, man ska bara charge in. Ja, men jag hade ju free kill och så kommer ni att förstöra allt. Man ska charge in, vi gick och dog, man kan visa vem som bestämmer. Ja, men vi hade det någon gång, så det... Nej, vi hade kunnat klutcha. Om jag inte hade bara sprungit rakt mot dem utan skydd. Om du skulle ha tagit level 3 hjälmen där. Nej, jag vart inte hässad. Var inte där. Jag tog min väst. Du behövde ett par leather gloves kanske. Nej, men det hade jag. Hade du coat då? Nej. Den är viktig. Kanske frös igen. Ja. Var ska du nu? Åh nej, han byter hus. Nu är jävla våghals. Oh! Och där har du en hjälm. Ta den. Byt ut din fula level 3 hjälm. Och så var det samma hus. Ett likadant hus. Jag hade hoppats att det var ett annat. De där husen är bra. Ska jag gå för den där som kommer nu? Nej, nu ska man aldrig gå för en crate. Nu, 21 kvar, 20 kvar. Det är ju sådana lägen man aldrig ska gå för en crate, alltså. Jo. 20 kvar. Vadå, jo. Alltså, det är ju krig med era kroppar. Jo, jag vet. Vet du hur många som var där borta? Våra kroppar är heliga, de slåss om dem. Är 19 kvar. Jag ser bara kunde höja footsteps. En drunkna. Det är fan irriterande när det regnar. Kan man drunkna va? En drunkna. Jag är 17 kvar. Jag är så i ett huvud där. Det är kul att vi kan se. Åh, du är i zon! Är det? Ja, men du är fan center. Jo du. Men man ska sitta här va, i trappen. Ditt och tryck i ett hörn med shotgun. Jag har inget. Jag ska sitta, jag ska låsa in mig. Nej, vakta trappen för fan. Så här ska jag sitta. Epic gameplay. Ja, det var högt du siktade dock. Vad är högt? Oh, norrut. Nu ska vi ta de har ju ingen skydd norrut. Du bara gå och döda dem. Det är hus i vägen dock. Kalle trappen! Sluta! Det är 13 kvar, Kögel. Går det fega sig till en vinst? En noll kills. Det är bara att vänta. Ja, det är bara hur länge är 10 kvar? En minut. Ja, det måste krympa ännu mer. Man ser lite där högst upp vid G7, där uppe i hörnet är blått. Ja. Så den har inte börjat gå ner än. Det är alltid G7 som jävla skvallrar. Ja. Om vi rör oss. Nej, jag rör inte. Sitt bara där. Sitt i trappen, det är 12 kvar. Och gör inga ljud. Oh! Låt dem ta ut varandra om det är så. Han är nära. De är kåkarna norr om oss. Ja. Sikta, Kögel, för fan sikta. Har du på auto? Ja. Nu byter du till auto. Nej, jag bytte två gånger.
11 kvar alltså, 20. Nej, det är fan spännande nu. Det är spännande. Jag är fan pissnöjd. Ja, men nu kan du gå åt sidan en stund. Ja. Nu kommer jag sitta kvar i det här huset. Nu krymper den, ser du den? Det är G7 där. Ja, vi ser. Nu jävlar, nu kommer det. Nu gå pissa, Marcus! Nej, aldrig! Fan, jag har en pixelbugg på mitt sikte. Nej, sluta! Nej, inga buggar nu! Det är nu du kraschar. Det är om spelet kraschar så vinner vi. Ja, det är för spännande det här. 11 levande. Jag har inte gjort ett skit, jag bara... 9 kvar, vi är topplacerade. Jag tror jag måste norrut. Varför siktar du så högt upp i trappen? Jag siktar inte högt upp. Ja, men tänk om jag bara pikar upp huvudet där. Nej, det kan de inte göra för här är trappsteget. Åh, oh, det är inne i zon! Oj! Nästa kommer vi bara... Sju kvar! Died outside. 6 kvar. Nästa kommer vi utanför dock. Nej, jag tror... Ja, det tror jag. Den kommer krympa upp mot där det inte är en hus. Nej! Åh! Oh! Oh! De är här! De är här! Nu kommer dem! Nu! Vad är tiden innan börjar krympa? 50. Nej! Jag undrar om det var ett bra val, men jag skulle ha tagit det norra huset istället. Tänk inte så! Tänk på vinnarna nu! Vänta! Det är 3 lag kvar. Det är minst, du minst 3 lag. Då är det en som är ett lag, det är 2 lag. Ja, det kan ju vara en av varje. 3. Men, jävlar, han kommer inte säga det. Minst 3 lag kvar. 5 kvar. 4 kvar. Fan vad han kommer inte säga det ut. Det är du och 3 stycken i ett skåd kvar. Gå och kolla säga det ut alltså. Nej. Och kolla så bil. Ja, vad tror du? De söker dig nu. Jag känner mot dig säkert. Alla team har ihop sig. Det är typ källor mot 3. 3 kvar. 3 kvar. Jag ran över fucking. Jag kör den så kväll. Alltså, du går och kikar på fönstret nu. Om du ser båda kommer du bara han som vinner. Tyst. Jag är innanför, nästan innanför. Där är det inte. Fan, det låter spännande. Det är också väldigt alltså, att komma in och de är ju norra huset alltså. Det är Kjelle och 2 till som lever. Kjelle, norra huset. Fel hus. Fel hus. Där är de. En kvar! En mot den! Åh, Kjelle! Han har en. Nej, Karl. Han är inne i norra huset, han är ju inte där väl. Lyssna inte på mig, vad gör du? Eller hur? Kalla! Han sitter i skjulet. Hur gjorde han det? Tyst. Vann du? Ja. Härligt. Jag dödade en. Jävla enkel källa. Jävla kompar äckel. Vann med en kill. Alltså nu är du inte